säljer man på en dag. Då blir det kostnaden på en vissa band. Ja, välkomna. Det här är den sista föreläsningen nu. Och det vi ska göra idag är att först ska vi fortsätta med optimeringen från våra ångor. Och sen ska vi komma in på kolgenerering. Innan vi börjar på allt det där så ska jag säga lite om tentan och labbarna, kursrelaterade saker. Till att börja med tentan. Tanken är ju att till skillnad från tidigare år så tentan är bara ett lite enklare kunskapsprov som ger godkänt bara på kursen. Och jag kommer att, eller jag planerar att skicka ut instuderingsfrågor så att ni vet vad ni ska kunna svara på tentan. Till exempel vilka kompilatorsfaser, vad gör de, varför finns de? Och skicka dem emellan sig, en typisk fråga som säkert kan komma. Och sen labbarna och projektet, hur går det då? Jag har bokat en lokal till. Det är en vanlig labb till nästa vecka. Och sen tänkte jag att det gör så att jag har tillgänglig veckan efter också, ifall allt är klart. Sen är det också så att man får ju betyg efter hur många labbar man gör. Om man gör den här labben med startmaskinen så får man betyg 4 på labbarna. Och för att få 5 så ska man hitta på något eget att göra. Så det kan vara ett programmeringsprojekt av något slag. Att man jobbar med optimering eller vad man tycker är kul. Skräpsamling kanske. Och det kan även vara någon form av litteraturstudio om man tycker att det själv tycker. Ni får fundera på när ni gör så. Kontakta mig om ni har tänkt att göra något sånt projekt. Okej? Okay. Då var det optimering det. Och vi hade ju ett exempel vi höll på med. Det var den här quicksort-funktionen som när man översatte till mellankod i form av 3-adresskod och sen ställde upp en flödesgraf. Kan vi läsa det? Med viss flöde kanske. Det blev ju en flödesgraf när man tittar på hur hoppen går fram och tillbaka. Det är ju inga egentligen loopar och while och sånt saker utan det är ju hopp hit och dit. Men man kan rita upp det på det här viset för att det är så bra så ser man vad loopar. Och vi gjorde en del optimeringar, till exempel kunde man optimera bort 4 gånger i som förekommer på 2 ställen där. Och om man sen går och tittar utanför basic-blocket så kan man faktiskt hitta 4 gånger i redan där. Så då kunde vi ta bort det helt och hållet ur det blocket. Och vi hade kommit till... Vi hade minskat de här blocken B5 och B6 ganska mycket. Och hade ett resultat som såg ut sådär. Jag tror till och med tog bort variabeln x. Men det som vi skulle fortsätta med i form av optimering här, det var loop-optimering. Och därför då, innan vi jobbar vidare med det här exemplet, ska vi prata just loop-optimering. För loopar är ju en sån sak som man verkligen vill optimera. Om jag ändrar lite grann här uppe och då kan jag kanske minska körtiden på programmet med några nanosekunder. Men här nere, om jag har en loop som körs miljoner gånger, ja, gör jag en förbättring i loopen, då har jag mycket bättre chans att förbättra. Så låt oss prata loop-optimering. Det kräver förstås att det här är det man kallar en loop-invariant, så att
y inte ändras och x inte plötsligt refererar till någonting annat. Så flytta ut kod ur loopen. Och fördelen med det, ja, det är förstås att nu gör jag det här en gång istället för en miljon gång. Sen finns det något som heter eliminering av induktionsvariabler. Och en induktionsvariabel, vi kan kalla det för loopvariabel. Det är en variabel som till exempel ökas med ett i varje varv i loopen. Och normalt så behöver man en sån för att hålla reda på hur många varv man kör. Men ibland så har man flera stycken. Jag till exempel går igenom en väg så har jag i och j som hela tiden stegas framåt. Ja, då kanske jag kan klara mig med en av de variablerna istället för två. Så att ta bort onödiga loopvariabler kan man göra. Och sen har vi det som vi kallar reduktion av styrka. Och styrka betyder ungefär långsamma operationer, dyra operationer. Till exempel om man kan byta en multiplikation mot en addition. Vi kommer att se exempel på det och det har med det här med loopvariabler att göra. Ibland då, så kan man slippa en multiplikation. Okej. Om vi tar den och flytta ut kod. Nu visar jag några exempel här som C-kod, men det är för att de ska vara lättare att förstå. Tanken är ju att optimeraren kommer att göra det här på mellankod, 3D-skod till exempel. Här har vi en loop. While i är mindre än limit minus 2. A index i plus plus är lika med x plus y. Så. Ja. Har vi någonting vi kan flytta ut utanför? Eller annorlunda uttryckt, finns det några saker här som är loopy-varianta? Det vill säga man behöver inte göra dem på nytt i varje varv, för de är lika hela tiden. Förslag? Limit minus 2. Ja. Limit verkar inte ändras i loopen, så att den är loopy-variant och kan flyttas ut. Och en till. X plus y, ja, precis. Så att om vi optimerar lite grann så kan vi göra om det här till låt oss kalla variablerna för T1 och T2. T1 är lika med limit minus 2 och T2 är lika med x plus y. Och sen då blir loopen lite enklare. Det blir while i är mindre än t1. Så ska vi göra a index i plus plus är lika med t2. Det där kan man ju göra som programmerare. Men då ska man kanske göra det för att man tycker att koden på något vis blir tydligare. Då ska man inte kalla t1 och t2 och t2. Man ska kalla det meningsfullt. Men kompilatorn kan alltså göra det. Ett annat exempel på samma sak. Som är ganska vanligt, det är den här. Jag ska gå igenom en sträng. Och så har jag loopvariabeln. Jag sätter i till 0. Så länge som i är mindre än mängden på s. Och så plus plus i varje varv.
Och så kopierar jag då till en annan sträng, låt oss kalla den S2. Ja, den där borde kanske heta S1 också så att det blir samma. Alltså, vi går igenom strängen S1 och kopierar varje tecken utom sista nullbyten till S2. Och det här är en sån där sak som man ibland diskuterar i tidskomplexitetssammanhang. Vad är det som är speciellt med det här när det gäller tidskomplexitet? SDRD:n räknar längden på en sträng genom att gå igenom hela strängen. Så att för varje tecken vi ska kopiera så måste vi gå igenom hela S:et och räkna alla tecken. Så vi får ju sån här kvadratisk tidskomplexitet. Och sättet att lösa detta på är att göra om till någonting i den här skriven. N är lika med SDRD:n S1. Och sen då blir det en loop som ser ut så här att det är allting är lika utom just att i är mindre än N istället för i är mindre än SDRD:n. Och i övrigt precis likadant. Det här kan vara lite svårare för att komplicera att göra den här optimeringen. Jag ska skriva lite på hur du ändrar också. För SDRD:n är en funktion som, vad returnerar den? Den finns någon annanstans. Vi har inte tillgång till den. Däremot kan det ju vara så att kompilatorn har lite extra kunskaper här. Den vet att SDRD:n är en standardfunktion som alltid returnerar samma värde för en viss del. Så då kan den kanske göra den här optimeringen. Ja, i alla fall så länge den är säker på att S2 och S1 inte pekar in i samma datautrymme som man på något vis skriver över S:et när man skriver S2. Då kan man kanske skylla sig själv. Det var två varianter på att flytta ut kod utanför loop. Nästa sak som jag hade skrivit upp det var eliminering av induktionsvariabler, extra loopvariabler. Och låt oss ta det här exemplet. Vi har två array, A1 och A2. Och det vi ska göra nu är att vi ska flytta från A1 till A2. Men inte rakt av, utan vi ska flytta upp ett hack på det här viset. Och vi slutar när vi kommer till en nolla. Så, hur ser den här koden ut? Ja, då kan man ju göra så här att jag har en variabel i som börjar på 0 och som anger plats i A1. Och så kan jag ha en variabel j då som börjar på 1 och som anger plats i A2. Det är ett rimligt sätt att koda. Så att koden ser ut någonting i stil med i är lika med 0, j är lika med 1. Och sen kommer det en loop som håller på ända till 0 i A1. Det vill säga while A1 klammer i, det var ju i använder för att ange A1. Så länge den är skilt från 0, så ska jag då till A2-index J ska jag kopiera A1-index I. Det vill säga jag skriver A2 klammer J slutklammer är lika med A1 klammer I slutklammer. Och sen måste jag öka I och J också. Plus plus I plus plus J. Och så får jag inte glömma att sätta ett par klamrar runt hela loopkroppen.
vad är det för eliminering av induktionsvariabler vi kan göra där? Ja, det är ju förstås så att vi behöver inte gå i bil. Vi kan ju nöja oss med en mål. För att vi ser ju om vi tittar på hur GLI används. Det är alltid så att J är lika med I plus 1. Ja, utom precis där. Men när man har gjort, ja, det, när man börjar loopen och när man slutar loopen. Och utom just emellan de där. Så gäller det inte I. Så att vi kan helt enkelt byta ut J mot I plus 1. Det vill säga, vi får lite kortare kol på det här viset. Och en variabel mindre. I är lika med noll. Ja, ni inser kanske vad det blir här utan att jag hade velat skriva det egentligen. Så länge som A-index är skilt från noll så gör A2, och då blir det ju I plus 1 där. Är lika med A-index I. Och sen måste jag öka I-vet. Och sen är det klart. Jag fick bort variabel I. Eliminering av en induktionsvariabel. Induktion i matematiken är ju man tar nästa steg, man ska uttrycka. Det är variabler som stegas fram i loopen. För mera loop-optimering, gå tillbaka till quicksort-exemplet. Och så ska vi titta på om vi har någonting där som vi kan optimera bort i looparna. Ja, nu är det kanske i första hand de inre looparna som är spännande, för de körs ju flest gånger. Den stora loopen körs ett antal gånger och sen en inre loop körs ju ännu fler gånger. Så om vi tittar på blocket B3 till exempel. Det här är ju en helt egen. Kan ni läsa B3 eller ska jag skriva av det? Blocket B3. Först sätts J till I minus 1. Och sen räknar ut 4 gånger J och lägger i T4. Använder det för en reindexering, lägger resultatet i T5. Och sen har vi en kod där T5 är större än B, då ska vi hoppa. Och då är det ju så att om man tittar på J och T4 så stegas ju de, eller de hänger ju ihop. Jag tror att de skriver på tavlan i alla fall, blocket B3. Stegas båda, men eftersom vi har en gånger 4 här så J går 4 gånger så fort. Men här skulle vi ju kunna göra en liten förbättring. Ja, istället för den här då, som vi kan anta ganska dyra multiplikationen. Multiplikation tar längre tid än addition. Så skulle vi kunna göra så här, ja, T4, eftersom J minskas med 1 i varje steg så kommer T4 att minskas med 4 i varje steg. Så att vi byter ut T4 är lika med 4 gånger I mot T4 är lika med gamla T4 minus 4 på det viset.
ett problem som vi måste lösa. Det kan bli lite snabbare kod eftersom vi har minus istället för gånger. Men blir det rätt? Behöver inget speciellt startvärde för T4, för att den baseras ju alltid på J. Men här utgår vi hela tiden från det gamla T4. Och vad får vi det gamla T4 ifrån? Ja, det finns ju inte. Så att vi har inget startvärde på T4. Då måste vi ge ett startvärde. Och vad är det? Jo, det är ju 4 gånger J. Men det är ju rätt meningslöst att lägga i det inne i den här loopen. Det skulle ju vara rätt dumt. Så att det gör vi inte, utan vi måste lägga det ovanför. Någonstans före. Och tittar vi på B3. Ja, direkt före ligger ju loopen B2. Vi skulle ju kunna stoppa in mellan här. Eller så gör vi helt enkelt så att vi puttar det hela vägen upp till blocket B1. Det är inte så att J har ändrats någonstans emellan här. Eller, det är inte så att... Nej, just J har inte ändrats emellan, men J ändras ju bara där. Så ända här uppe i B1 kan vi lägga in den här 4 gånger J-beräkningen. Länge till, så att vi får ett startvärde. Tittar vi sen på blocket B2, ja, då har vi samma situation där. Vi har I med B2 som stegas tillsammans. I med ett steg uppåt hela tiden och T2 då med 4 gånger. Så då kan vi göra samma sak där. Vi byter ut T2 är lika med 4 gånger I mot T2 är lika med gamla T2 plus 4. Och för att få ett startvärde på T2 så flyttar vi upp det också till början av någonstans. Vi lägger in i blocket B1. Vad används I och J till nu? Tänk nu på att nu har vi tagit bort I's användning där och J's användning där. Ja, nu används I och J bara på ett enda ställe. Då kan vi fundera lite på, om vi är riktigt smarta här, så kanske vi kan ersätta det här. Och eftersom I och J då används på det här viset, if I är större än eller lika med J, så ska vi göra något. Ja, om I är större än J, då är det väl förmodligen så också att T2 är större än T4. För det är bara 4 gånger större. Jag kan skriva 4 I och 4 J och fortfarande så gäller det samma villkor. Och så byter jag ut dem där då, mot T2 och T4. Så att då ersätter jag I större än lika med J med T2 större än lika med T4. Och vips visade sig att jag behöver inte variablerna i och J längre. Annat än för att ge dem startvärden till T2 och T4 precis i början. Men jag har tagit bort de här loopvariablerna i och J. Då behövs det inte längre. Det vill säga, det är ju så här att I och J anger arrayindex. Medan T2 och T4, de multiplicerar med 4 för att få minnesadressen. Och då kan man säga att då har jag bytt ut rejindexering till minnesadress i rejen. Och då kan jag använda dem som loopvariabler istället. Ja, då har jag så gjort dels en reducering i styrka gånger till minus. Och sen lyckades jag ta bort ett par loopvariabler. Extra loopvariabler. Och i och med att jag gjorde det så blev I och J döda, de behövdes inte längre. Och jag kan ta bort dem. Ja,
om vi då lägger på det sista. Det vill säga det jag gjort, jag har tagit bort i och i och lagt till ett par initialiseringar om T2 och T4 där. Och sen jämfört med tidigare så tog vi bort X också här, om vi inte med där. Men då blir vårt resultat detta. Ni ser att det försvann ganska mycket kol. Varför tar man inte bort IOI längst upp också? Och vi bara tar 4 × n-1 och 4 × Ja, du blir ju i ett par temporära variabler. Det behöver vi ha. Jag kan byta ut, jag kan ta bort J helt och hållet och göra copy propagation. Jag använder här i B1 då, eftersom J är lika med N så kan jag sen sista raden T4 är lika med 4 × J. Då kan jag använda N istället där och då är J borta. Däremot I är N minus 1 och den där resultatet av N minus 1 måste jag mellanlaga någonstans. Då blir I, ja det blir en sorts kantvariabel. Men jag kan inte bara ta bort den. Jag måste ju ha någonstans att lägga en procent. Men J kan jag ta det. Det är viktigt. Okej. Så, då kommer vi inte så mycket längre efter att vi har gjort det där med IOI. På det exemplet så låt oss prata om en annan optimering som man kan göra på loopar, nämligen att rulla ut dem. Loop unrolling som det heter. Alltså tanken är helt enkelt den att om det står i loopen att vi ska göra någonting 3 gånger till exempel, så kan vi ju ta det där som man ska göra och lägga ut kod för det 3 gånger på rad. Då har vi ingen loop längre. Vi har lite mera kod. Men förmodligen går det snabbare att köra då för att inga hoppar eller något sånt. Och som exempel, och nu än en gång då så gör jag det på C-kodsnivå här. Men tänker att det är 3-kod istället eller något sånt. Jag har en liten loop. Får i lika med 0. Så länge som i är mindre än 20 plus plus i, så detta ska jag göra 20 gånger. Och sen har jag en inre loop som har j som loopvariabel. Får j är lika med 0 så länge som j är mindre än 2. Ja, den ska alltså bara köras 2 varv. Plus plus j. Och vad ska jag göra i varje varv i den då? Jo, jag ska göra a index i, index i, så att jag har en matris av något slag som indexeras med i och i, en 20 × 2 matris. Och det blir lika med 1 plus 2 gånger i, så att det ska ge en startvärde till platserna i matrisen. Om man då tittar på den inre loopen, det är alltid viktigt att optimera inre loopen för de körs på den. Ja, jag rullar ut den. Jag ersätter det med att göra A i J i ledningen 2 gånger. Och A i J och J. Ja, jag stoppar naturligtvis in värdena. Första varvet i loopen så är det 0. Det är lika med 1 plus 2 gånger 0. Och hela det där kan vi optimera. 1 plus 2 gånger 0, det blir 1. Så att jag behöver inte ha ett uttryck där, utan jag gör 1 till det. Andra varvet i loopen med j är lika med 1. Ja, då blir det a i 1. Det är lika med, så stoppar vi in det aktuella varvet i j. 1 här, 1 plus 2 gånger j, det är alltså 3, om det verkligen var det. Ett plus
plus. Ja, det blir tre, eller hur? Så då har rullat ut den inre loopen. Det här blir förmodligen både mindre kol och snabbare. För att här så har vi till att börja med en loopvariabel, vi har en hopp här, vi har grillkol, uppräkning och grejer som ska göras. Det slipper vi. Vi har bara en loop som ska göras. Sen kan man förstås rulla ut den yttre loopen också. Om man vill. Då ska vi göra det här två gånger i första varvet. Och då är det ju A med I lika med 0. Och sen, det var första inre loopen, sen kommer andra inre loopen med I lika med 1. Och så vidare, då får vi ju, om jag räknar det här, 40 då. Så det går ganska snabbt att köra de här inre loopen. Även med den utrullningen som inte ökar kolen alls kanske. Men rullar ju inte alltihopa det här sådär, ja, då kanske vi inte får plats i instruktionskassen längre. Då kan det ju faktiskt bli så att det blir långsammare att köra eftersom man måste hämta instruktioner från primärminnet för att få plats. Så ibland så blir det snabbare genom att rulla ut loopen. Okej. En annan sak som vi ska titta på, en annan viktig optimering, det är eliminering av svansregression. Om vi inte har några frågor om loputrullning så suddar jag ut det exemplet. Säg att vi har en vanlig länkarlista på det här viset. Och så ska vi gå igenom den listan och öka varje element med 1. Så att det blir 8 eller 10 istället. Vi ska öka de räknare som finns in i den. Och det där kan man ju göra iterativt, det vill säga med en vanlig loop. Jag sätter en pekare där och så flyttar jag fram den i en while-loop ända tills den blir null. Eller så kan jag göra det rekursivt. Principen är fortfarande samma, men istället så tänker jag mig att hur går jag igenom listan? Jag börjar med det här elementet och sen går jag igenom resten av listan. Så jag anropar funktionen rekursivt. Jag gör alltså en funktion f som tar en pekare till en länkpost på det här viset.
Och det första jag gör, det är att jag ska ha något stoppvillkor här, så att om p är lika med loop, då returnerar jag från funktionen och gör ingenting. Men i annat fall så börjar jag med att öka den där data, vad det nu var för något. Jag skriver plus plus här. Och sen rekursivt gå igenom resten. Det vill säga jag anropar funktionen f med p pil next på det här viset. Så. Och vad kan vi ha för problem här? Jo, om vi inte optimerar vårt chansregression, då blir det ju så att för varje anrop så läggs det en ny aktiveringspost på stacken. Vi skapar ett anrop till F på det här viset med våra pekare P. Pekar på första posten. Räknar upp den med 1 och sen anropar vi F rekursivt. Så det blir en ny aktiveringspost för F med en pekare dit. Och vi räknar upp 8 där och så blir det ett nytt anrop till någonting med pekare dit. Och sen räknar vi upp den och så, ja, nu har det slut på plats med stacken här så vårt program kanske kommer att krascha. Och har vi en länkad lista med ett par miljoner element, det är ju inte alls orimligt att ha det, så får det förmodligen inte plats på stacken att köra det här programmet. Men! Vi kan då, antingen kan vi för hand skriva om det här till en vanlig loop, while p är fri från 0. Eller så slår vi på optimering och chansrekursion i kompilatorn. Den inser att när jag kommer till det här anropet, då finns det ingen anledning att behålla den gamla aktiveringsposten. Jag har inget som ska räknas vidare och sånt, utan det är bara att ta bort den och ersätta den med den nya aktiveringsposten. Det vill säga, jag gör i princip om det här till en loop. För att det som kommer att hända är att P ligger här hela tiden. Och nästa pekare hamnar på samma ställe. I mitten. Och då har jag alltså tagit bort svansrekursionen. Sen kan man ibland göra, även om vi har saker som ska göras efter, det är fakultetsfunktionen. Return n gånger fakulteten på n minus 1. Då är det inte bara att ta bort den gamla aktiveringsposten så länge jag låter bli att returnera. Utan då kanske vi måste göra något smartare. Men moderna kompilatorer kan ju ersätta svansrekursion på det här viset. Åtminstone i den gamla upplagan av boken så höll de på och krånglade rätt mycket i början av boken när de jobbade med handkoden recursive sentence-parser. Att de skrev om grammatiken för att få bort, eller de skrev inte om grammatiken, de skrev om parsen. Ni vet ju att man har sådana här anrop som expression, och då ska vi anropa term först och sen ska vi anropa expression igen, kanske. Då gjorde man om det till loop istället, just för att slippa svansrekursion. Men behöver man inte göra då med moderna kompilatorer, utan slå på kompilatorkontrollering. Så, det var svansrekursion. Sen då, innan vi går på rast, så ska jag säga lite grann om debugger och hur bra det funkar med debugger tillsammans med optimerad kod. Säg att vi har ett litet program här. Jag är inne i en loop här. Jag är i mindre än n. Int a. A är lika med 4. B är lika med a. C är lika med matrisen. Ja, vad det nu kan vara för någonting som man gör inne. Och så vill jag stega mig fram i debug. Då kan man ju typiskt stega rad för rad och titta på variabeln. Jag kan titta på variabeln A, att titta den har värdet 4.
Jag har en annan variabel D som här får ett värde 4 också. Sen använder jag variabeln C. Och med hjälp av B så kan jag gå in i matrisen eller regeln M. Ja, och så slår jag på debuggen. Eller, det var det jag hade gjort. Jag slår på optimeraren. Och vad gör optimeraren? Jo, den börjar då ta bort variabeln A fullständigt. Den behövs ju inte. Den kopierar bara till B. Så den ersätter då det här med kod som ser ut sådär ungefär. Och vad händer nu när jag kör i debuggen? Ja, jag står på den här raden och vi tittar på variabeln A. Men det är ett problem, för variabeln A finns inte och raden finns inte i den optimerade koden. Så det är inte helt trivialt att köra debugger på optimerade program. Nu står det inte särskilt mycket i boken och jag tror att de sorterade bort det i nya varianter i boken. Men vi ska känna till det här problemet med symboliska buggen och optimerad kod. Olika kompilatorer funkar olika bra. Olika debuggers funkar olika bra. För att det här ska funka så måste ju kompilatorn skicka ner en massa information om vad de är och vad de hette från början och sånt. Skulle man inte bara kunna låta bli att optimera och helt enkelt köra ooptimerad kod när man ska debugga? Finns det några nackdelar med det? En nackdel är ju att i C så är det ganska vanligt att program inte funkar likadant med och utan debugg. Säg till exempel att jag har gjort fel. Jag går in i regeln M utanför vad som verkligen är allokerat. Ni vet att C har ju inga felkontroller på regelindexering. Så har den 10 element jag vill hämta element nummer 17, då tar den det som ligger där med element 17 skulle ha legat om det fanns. Och beroende på om man har optimerat eller inte, då är det olika saker som ligger i minnet. Så programmet kan alltså funka helt olika beroende på om det är optimerat eller inte. Just eftersom man har en definierad beteende. Och då är det väldigt praktiskt att kunna köra debuggen på den optimerade koden också. För den ooptimerade kanske funkar, men inte den optimerade. Ja, då lämnar vi optimering och så efter rasten pratar vi kodgenerering. Okay.